allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny tvättvideo. Ja, som ni har sett så har vi en Kia Stinger GT med oss faktiskt. Som vi tänkte göra, ja men en hel del tvätt med alla kemsteg. Och ja, David, du står ju här redo med dissolven så att ja, vi börjar med det då. Ja, som sagt, första steget i alla tvättar är ju att köra avfettning, så vi börjar med våran kallavfettning, dissolve. Som ja, löser alla salter och petroleumbaserad smuts och så. Så att vi kör dissolve. Upp till dörrantagen som vi säger i varje video och sen så går vi på med extract. Nu har vi komponerat bilen med Purify S Plus och torkat av. Så tre personer som gillar, kommenterar, prenumererar har chans att vinna en Purify S Plus. Så gilla, kommentera och prenumerera. Nu ger vi oss på insidan. Så första steget är att ta ut gummimattorna. Och medan jag rengör dem så börjar David med dammsugningen.
vi då dammsugit klart hela interiören, så då sätter vi igång med allround-borstar på sätena. Och ja, ni såg i tidigare klippet, jag rengjorde även allround, eller mattor med en allround-borste. Det är givetvis inte samma borste, men så de är, det är en väldigt mångsidig borste som funkar till det mesta och fungerar utmärkt i lädersäten. Så några dusch på sätet och sen några i borsten och sen är det bara jobba upp ett skum. Och sen är det bara att torka av med mikrofiberduk. David håller på där bak med stolarna, så börjar jag med ratten. Så en vanlig detailingborste och sen APC. Och så är det bara att börja svensla. Så att det är bara att pensla på hela ratten liksom, men exempelvis här där det är pianosvart, då är det bra om man använder sig av en supersoft pensel istället för att inte riskera att det ska bli några repor. Så att vi kör hela ratten och sen tar vi den här delen och andra pianosvarta delar med softpenseln. Sådär då, då var vi färdiga med bilen. Grymt resultat, jättefin bil och ja, glansen vart ju fan skitbra. Så glöm inte gilla, kommentera och prenumerera så har ni chans att vinna en Purify S+. Och ja, till nästa gång, ha det så bra!